Hej, grattis Holiday Flower Girl. Hoppas den underdag födelsedag. Hoppas du gillar den här videon. Men mest var bara för att säga grattis till dig och hoppas att du har en underdag födelsedag, som jag redan sa. Men också, vad heter den? Jag försökte ringa till dig, men ingen svarade. Så att du vet att jag bara har försökt, att jag har kommit ihåg din födelsedag. Och att jag fortfarande vill ha kvar dig som vän. Men vi ses någon annan gång. Och hoppas att Adon underbar födelsedag, förlåt. Jag kan inte prata idag. Hoppas du får fina presenter och allting. Och så ses vi. Hej då och grattis igen.